Hej på er, välkomna till Vildmarksliv. Idag har jag tänkt att vi skulle bygga kaminen av den här som jag sa förut. Så, ja, sen vill jag bara meddela att jag har inte jag har filmat så speciellt länge, beroende på att jag har legat på sjukhus. Sen har jag varit sjukskriven så jag har inte orkat eller mått något bra. Så att ni vet varför jag inte har spelat in. Så ja, vi kör väl igång. Jag ska göra det här till rökrör till att börja med. Så ja, vi kör igång. Safety first. Ja, så här vart den.
Inte mitt världens bästa, men jag hoppas att den funkar som den ska göra. Så om ni gillar det här klippet så vet ni hur ni ska göra. Bomba tummen upp-knappen. Prenumerera. Och sen vill jag bara veta, jag har Instagram. Det är Vildmarksliv med W. Sen vill jag bara tala om, det var någon som kommenterade att jag skulle käka sådana här starka nudlar. Jag kan säga så här, får jag, ska vi säga 100 stycken som prenumererar mig, så kommer jag göra det. Så ja, det var väl allt för den här gången. Vi hörs, hej!